Ja, tack himmelske fader för en sabbatsdag. Herrens sabbatsdag, det är Herrens sabbatsdag, det är Herrens högtid där vi talar om. Så shabbat shalom. Shabbat shalom. Shma Yisrael. Herren är en. Du ska älska Herren av hela ditt hjärta och av hela din själ och av all din kraft och av allt ditt förstånd och därefter din nästa som dig själv. Amen. I Yeshua Messias namn. Amen. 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 Nu klingar sången i Jerusalem. Nu klingar sången i Jerusalem. Nu klingar sången i Jerusalem. Må det gå väl för dem som älskar dig. Shalom, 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 shalom. Må det gå väl för dem som älskar dig. Vi ber för freden i Jerusalem. Vi ber för freden i Jerusalem. Vi ber för freden i Jerusalem. Och välgång över alla som där bor. Shalom, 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 shalom. Som där bor. Amen. Amen. Ja, roligt att se att så många är här idag. Lite fler än vi brukar vara faktiskt. Och som sagt, vi hälsar välkomna en gång till i Yeshua Messias namn. Eller Jesu Kristi namn, som de flesta ser här i Sverige. Men hans rätta namn är Yeshua. Det är det som du står om i Guds ord. Och det är hans riktiga namn. Och vi kan ju nämna det att vi är en grupp messias-troende. Vi tror precis som alla som är kristna att Yeshua, Jesus, har uppstått från de döda. Och vi tror att han är messias. Den messias som det talas om i det som vi kallar för det gamla testamentet. Och vi är messianska troende på ett annat sätt också. Vi har sett någonting i Guds ord som kanske inte alla har sett. De kanske har sett det, men de följer inte det som står. Men det är ju så att det står att Gud har skapat himmel och jord. Men han har också skapat måne,
sol, stjärnor som ett tecken. Och i och med det så har han också skapat alla dagarna. Dag ett står det om och sen står det ända fram till den sjunde dagen. Det var den dagen han vilade på. Och sen dess har han sagt att det är den dagen som vi ska vila på. Och idag är det en sån dag, det är en sabbat. Det är lördag idag och sabbaten räknas från fredag kväll till lördag kväll. Och som sagt, vi är en grupp messiastroende. Och vi har bestämt oss för att samlas på de här högtidsdagarna. Och de är ju några stycken på hösten och några på våren. Och den viktigaste av alla de här dagarna, det är sabbaten. Jag kommer att tala lite mer om sabbaten idag, eftersom det är jätteviktigt. Och vi kommer inte att gå bort ifrån den, utan vi har bestämt oss för att den här dagen ska vi helga. Och det står, tänk på sabbatsdagen så att du helgar den. Och så står det flera saker. Det står att vi ska inte arbeta då, vi ska inte göra affärer, vi ska inte anstränga oss allt för mycket, utan vi ska vila oss och i första hand så ska vi ägna oss åt Herren. Herrens ord. Studera Herrens ord är det bästa man kan göra en sån här dag. Så det har vi bestämt oss för att sitta en stund nu på lördags eftermiddagen och studera Guds ord. Och en gång till, alla ni på nätet, alla ni som ser det här på något sätt via nätet och alla som ni är här, ni som är här, Shabbat Shalom! Va? Ja, jag kan ju berätta om vilken högtid vi befinner oss i just nu. Det är den näst sista av alla hösthögtiderna. Den heter på hebreiska Sukkot. På svenska säger vi lövhyddohögtiden. Och det är då som man ska, enligt ordet, speciellt om man är jude och bor i Israel, så ska man bo i en sukka. Det är egentligen en lövhydda. Och det är en sån här hydda som står utomhus. Och där kan man se månen genom den där suckan, genom alla grenarna. Det är svårt när man bor i en lägenhet, som de flesta av oss gör, i en lägenhet eller i ett hus. Då kan man inte se genom taket så mycket, men man kan ju se när man åker till och från. Och när man är ute på natten så kan man se månen, om det är månklart eller solklart. Så att nu är det lövhyddohögtid. Och den firas också i Israel. Och som igår tror jag det var den dagen när man går den här Jerusalemmarschen. Man samlas troende från hela världen för att ära Israel. Och då går man på gatorna i Jerusalem där och lyfter upp Yeshua. För det är mest kristna eller messianska troende som kommer dit. Och man lyfter upp Herren de här dagarna. Och man firar de här dagarna, lövhyddohögtiden, ända fram till den 23, för då är det Simchat Torah. Det är alltså den dagen när man tar fram de här torarullarna och gärna springer omkring med dem. Och judarna brukar kyssa de här rullarna och respektera de här rullarna. Och det gör man de här dagarna. Som sagt. Då ska vi se vad vi har skrivit för den här dagen. Den första meningen här, det står så här. Hösten är här med sina vackra färger. Och vi har reagerat på det när vi åkt bilen de här senaste dagarna. Vilka enormt vackra färger det är i naturen. Och det har varit så gult de här senaste dagarna, så det är inte sant alltså. Det som var så grönt i somras, det är gult. Och då förstår man att det finns en tanke bakom allt det här. Hur kan det plötsligt bli gult ifrån att ha varit grönt? Och hur kan allt det här på en given signal bara ändra färg? Och vi kommer in i en ny högtid. Vi kommer in i en ny tid på året. Vi kommer in i höst. Hösten. Så att
Nu har vi snart passerat alla höstdöktiderna och vi förstår i och med det, i och med att höstdöktiderna påminner oss om Herrens återkomst. Alltså, jag kommer komma till det snart också, att det som betecknar oss som kristna, det är att vi tror att Jesus Yeshua har uppstått från de döda för att en gång komma tillbaka. Och vi förstår av det som händer just nu, det är så mycket som händer runt omkring i världen som talar om att vi är inne i sista tiden. Den absolut sista tiden. Så att det börjar bli dags att se till att man har sitt hus i ordning. Det är jätteviktigt. Jag kommer komma till det snart. Och jag kommer även att ta det kort på engelska. Hur ska man göra för att få evigt liv? Det är många som frågar sig det. Vi har ju varit ute mycket på gator och torg och evangeliserat och så. Och då är det ibland en fråga man får. Ja, det är bra det där med bekristen, men hur gör man för att få evigt liv? Ja, Guds ord talar om att du måste bli född på nytt. Hur gör man då? Ska man krypa in i sin mamma igen? Nej, det säger Bibeln, det ska man inte göra, utan man ska bekänna Jesus som sin Herre och man ska tro i sin hjärta, i sitt hjärta att han har dött och uppstått från de döda. Och det kommer jag komma till om en liten stund lite mer tydligt hur vi ska börja så åt. Men det är ett jätteviktigt budskap idag för dig som ser det som händer runt omkring i världen och förstår att alla spänningar, speciellt i Mellanöstern nu då, att nu är Yeshua på väg tillbaka. Vi ser hur templet är på väg och de ska bygga det snart, kanske det tredje templet. Och i och med att det byggs så är det en väldigt tydlig signal på att det kommer sitta en som heter Antikrist. Han kommer sitta där. Och då är det väldigt nära. Då kommer Yeshua snart tillbaks när vi är med honom. För innan dess kommer också uppryckandet. Innan Yeshua kommer tillbaks så är vi uppryckta. Och vi kommer tillsammans tillbaks med honom hit till jorden. Och vi kommer strida med honom i det här slaget som är vid Armageddon. Men först kommer uppryckandet och så kommer vi att vara en stund med Herren i himlen och spendera den här bröllopsmåltiden. Lövhöjda högtiden Sukkot symboliserar lammets bröllop, det här bröllopet som vi kommer att vara med på i himlen. Och vi är snart där. Och innan dess kommer vi samlas ner till Israel, till närmare bestämt Jerusalem. Det är underbart, eller hur? Snart är vi där. Och snart kommer vintern här. Då kanske det är bättre att vara i Jerusalem, för då är det lite varmare där. Fast det blir annorlunda kallt där också. Och sen när vi pratar om de här sakerna och vi ser stämpeln, Guds stämpel i naturen, så vill jag påminna om att Bibeln är inte en sagobok. Inte en bok som man kan tolka som man vill. Det är inte så att det finns massa sagor som man kan motsäga eller som man kan hitta fel och brister. Det har faktiskt gjorts otroligt mycket vetenskapliga undersökningar och arkeologi de senaste åren. Där man har försökt faktiskt medvetet att motsäga det som står i Bibeln. Och man har trott att nej, de här Mose, de hade inget språk. Och det fanns inget språk innan dem och Mose kunde inte skriva. Men vi vet nu på grund av forskning och allt, det här är inte sant. Det språk som fanns då, det var hebreiska. Och Mose, han var en väldigt lärd man, han kunde det här. Och han skrev ner Toran efter att han först hade fått Toran, alltså de 10 budorden, på inskrivet på stenar i eld. Så skrev han ner det i bok, i en torarulle. Och allt det här, det som står där, först då om Mose och uttåget ur Egypten och Noa hade vi där också, så vet vi att det som finns där i första Moseboks 6:e kapitel som handlar om jättar, det är inte sagoberättelser utan det är sanning.
Och man har alltså hittat kvarlevor från jättar. Och det finns på olika ställen i världen. Så finns det, och det finns också dokumenterat på olika videos och DVDs. De här jättarna och deras kvarlevor. Bland annat i Sydamerika har man hittat mycket sådana. Och till och med de här katolikerna, conquistadorerna, när de kom till Latinamerika så hittade de massor med sådana här fragment eller delar av jättar på olika ställen. Och de finns nu idag i Vatikanen, under Vatikanen. Inte alla som känner till, men det är faktiskt så. Och all den här sanningen, det är sant allt det där, det har man prövat nu och bevisat på olika sätt genom vetenskapliga test och undersökningar. Så vi vet att allt det här är sant. Och när vi ser nu, naturen är gul ute idag, den är otroligt vacker, så är det alltså Gud som har skapat allting. Så att vi ska få se att det är han som... Det står det att tittar vi bara på naturen så kan vi förstå att det är Gud som har skapat det här. Det finns ju inte någon människa som är så smart så han hade kunnat komma på det här med gula löv, eller hur? Hur ser den professorn ut? Nej, de är faktiskt dumskallar alla de där. Och det är alltså en vetenskaplig faktabok från början till slut. Det är det som är så intressant. Att vi kan lita på allt som står där. Gud skapade världen, hur då? Genom sitt allmaktsord. Han bara talade och det blev till. Och genom Toran så har vi fått vägledning och förhållningsorder. Och vi ska snart läsa ett bibelord som talar om sabbaten. Det är också en sån här sanning som står i Guds ord på flera ställen. Hur viktigt det är att vi håller och firar sabbat. Och många kristna tror att vi kan fira söndagen som sabbat. Men det är helt felaktigt och jag förstår inte var de hittar det gudsordet där det står att vi ska fira söndag istället för lördag som, eller fredag kväll som sabbat. Det finns inte, utan det är helt fel. Gör vi så, så gör vi fel. Så nu ska jag citera ännu ett gudsord som har med sabbaten att göra. Som vi inte alltid läser i de här sammanhangen. Jag tror jag gjort det någon gång förut. Men det är Jesaja 58:13. Om du hindrar din fot på sabbaten från att sköta dina sysslor på min heliga dag. Om du kallar sabbaten en fröjd, helgat åt Herren och ärad. Om du ärar den genom att inte gå egna vägar och inte sköta dina sysslor eller tala tomma ord. Då ska du fröjda dig i Herren. Över landets höjder och jag ska föra dig fram av din fader Jakobs arvedel. Så har Herrens mun talat. Så här kan vi alltså se att den som lyder och följer sabbaten här kommer bli otroligt välsignad. Jag tror de flesta av oss som har gjort det här under många år, vi har fått se hur god Herren är. För han ärar oss och han välsignar oss otroligt mycket. När vi gör som han säger. Så att jag kan bara uppmuntra alla som finns inom min röst hörhåll här att passa på. Följ Guds ord, följ hans högtider. Det lönar sig, det står det här. Det lönar sig att följa Guds ord. Det är aldrig förgäves. Och så ska jag ta upp någonting som har varit på tapeten. Det har varit på tapeten flera gånger veckorna som har varit här. Det är det. Man har diskuterat omskärelsen och de har speciellt pratat om judiska pojkar. Men de vågar inte ge sig på den kvinnliga omskärelsen. För det är ju verkligen som de ser könsstympning. Så det är ingenting som heller finns inom Guds ord, utan där är det bara
Gud själv har instiftat omskärelsen för judiska pojkar. Judarna har i tusentals år omskurit sina pojkar på åttonde dagen. Herren själv omskars på åttonde dagen. På samma sätt som han har kvar märkena på händer och fötter efter uppståndelsen, så är han fortfarande omskuren. Det är inte alla som tänker på det, men i sin uppståndna kropp så är han faktiskt omskuren. Och i tusenårsriket så finns det ingen omskärelse. För det är ju så här att inte heller för judarna så är omskärelsen av kroppen frälsande. Utan det är bara ett förbundstecken. Men det är viktigt, och det är en lydnad till Gud, att när man är jude så ska man omskära sig. Men det står i Guds ord att Paulus säger att om du är oomskuren ska du inte försöka att bli omskuren. Och är du omskuren ska du inte försöka att bli oomskuren. Utan det är alltså hjärtats omskärelse som frälser. Så vi behöver inte bekymra oss i tusenårsriket. Inte ens om vi är centerpartister. Jag tänker på det, ni centerpartister, ni är ute och cyklar. Och så när det gäller det här med Guds ord och sanning, så är det många som tror att det har varit evolution. Och de pratar om miljontals år. Men det är faktiskt väldigt, väldigt lätt att visa att det här är falskt. Det är något som vi säger fake news. Om det fanns en evolution, då skulle ju allting bara bli bättre och bättre, eller hur? Men vi vet att det blir bara sämre och sämre. Och har man bara lite sunt förnuft och elementära kunskaper i biologi och kemi, så förstår man att evolution kan inte äga rum överhuvudtaget på grund av det här DNA, RNA och DNA. Det ena kan inte finnas utan det andra. Det kan inte alltså finnas celler utan att det först fanns en kopia, eller ska vi säga, en ritning på de här cellerna. Och det kommer alltså, det är Gud som har gjort så här att det finns både RNA och DNA i våra celler. Så att på det sättet ser vi att det kan inte bli annorlunda eller förbättras eller försämras. Utan att i princip så finns det ingen evolution. Eller det finns absolut ingen evolution. Det är bara struntprat. Så att alla de här professorerna som håller på och pratar om att det har varit evolution, de borde gå hem och studera sin enkla kemi och biologi och förstå att de har helt fel. Jag har faktiskt studerat det här ganska noggrant, så att jag har också förstått enkelheten och det djupa, komplicerade i det här. Men det finns en enkelhet som säger att Gud har skapat himmel och jord, och han har skapat det här med celler, han har skapat det här med människan. Så att vi kommer inte från några apor, om ni trodde det. Utan det står precis i Guds ord hur han skapade människan. Så Guds ord är sanning från början till slut. Och vi måste förstå att som kristen har man försatts ifrån mörkrets rike in i den älskade Sonens rike. Det här är riktigt starkt alltså. Och om vi förstår att Guds ord är sanning, om vi förstår det, då förstår vi också hur viktigt det är att vi blir frälsta. Vi förstår ju att om man inte har tagit emot Jesus, Yeshua, som sin frälsare, så kommer man i evigheten att vara i helvetet. Men Gud vill inte att någon ska befinna sig där, utan han vill att alla ska bli frälsta och komma till kunskap om Gud. Så han vill att du också, som lyssnar på det här och ser på det här, att du ska bli frälst, som det står i Guds ord.
frälst ifrån syndens och dödens lag. Så att nu ska jag berätta för dig hur man gör för att få evigt liv och bli frälst. Jag kommer sen ta det kort på engelska också, för att jag vet att det är många som lyssnar på det här som inte förstår vad jag säger, utan att ni kanske behöver få det översatt. Men det finns ett sätt som gör att man går ifrån evig död till evigt liv. Och då är det så att det står i Guds ord att om du tror i ditt hjärta att Yeshua Jesus har uppstått från de döda, och om du bekänner med din mun Jesus Yeshua som din frälsare och herre, då får du evigt liv, då blir du frälst. Så, jag tar det kort på engelska. The word of God says that if you believe in your heart that Yeshua Jesus has risen from the dead, and if you confess with your mouth Jesus Christ, Yeshua Messiah, as your Savior, you shall be saved. So, you just say, Jesus, Yeshua, I believe in you. And you believe in him, and you will be saved. And then I tell you, if you haven't done it, you run and go to be baptized. And this should be done all in the same day that you confess Jesus. Then you have a great chance of being filled with the Holy Spirit and speaking in tongues. So good luck. Go and be baptized in the name of Yeshua. And we also have some good news that has happened. We know that some countries, they have stopped people who have been gone to war with ISIS to come back to get citizenship. And we think that this is something we should do here also. We should not allow any Muslims to come to this country, because it's the immigration that has created all of these problems we have with shootings, violence, thefts, murders. And we are keeping on praying, and we are praying that Turkey will be stopped from killing all those Kurds and other innocent people in Syria. And something we don't hear so much about is what are they doing in Syria? Isn't that two different countries? Is another country, can they go into any country they would like to? No, we won't go to Denmark to make war. And Turkey should not be in Syria to make war. And we are happy to see that the Syrian army is coming to help the Kurds. And there is also something else we should be considering. There is a program on YouTube that's called Sweb TV, and they are sending news very often. They have been stopped and they have been cancelled from YouTube, and we should try to protest against that. I myself have been writing some mails to different places, and you should too. You should raise your voice. I heard it said that the other day, a good sermon, saying that there is a saying that says that en svensk tiger
But we say, en svensk ryter, a Swede is roaring. And if you are one of those who doesn't want to speak up, you should be changing right now. Take up your pen or your computer and write that mail and say to all of the newspapers, Swedish radio, Swedish TV, that they should comment on YouTube canceling all of these good programs. Now it's Swab TV, there has been others also. Som sagt, på svenska, sorry, I switch back to Swedish. Vi ser i de här dagarna hur YouTube har använt sin makt genom att stänga ner en kanal som heter Swab TV, som sänder väldigt bra program. Om ni inte redan ser på dem så gör det. Just nu så går de via Vimeo istället för YouTube. Men det går att se på de här. Gå in på Swab TV. Men ta också och skriv till alla annan media att de ska uppmärksamma det här med att YouTube censurerar det fria ordet. Och klaga på det. Jag har gjort det. Så det kan ni också göra. Vi ber om hjälp med det här nu. Så, som sagt. Tack för uppmärksamheten. Och Shabbat Shalom.